Jag var på bispaki med några vänner. Kolla läget om vad som händer. Vi är taggade, ja alla är. Men inga brudar tutar på sig titta där. Han var en liten tjockflint i snö. Men han var superpopulär. Vad är det han gör? Varför är det så här? Nu ska jag visa dig en hemlighet. Fängslande avhängighet. En magisk dans, hypnos och trans. Vi undrar alla, då får hela buden när brudarna falla. Inte bara bli dem kär. Det sprider humor och glädje, lika lust och jär. Han sa att det var en gång jag blev trappad. Jag räddade livet på en gammal krabba. Han var berövad och fångad i kvällen.